en minut och 15 sekunder kvar av toppmatcherna i Damsvån innebandy. Storfrisaren Mjölby. Storfrisaren som försöker ut större delen av matchen ligger på. Byter vi först. Emma Holmgren som gjorde 3-2 målet i mitten av tredje perioden. Ett rättvist sådant, men Sten Mjölby kan hitta på honom sista minuten. Det tänder. Det kommer det. Till just din kostnad. Vårt uppdrag av den. Hedda Tömmer. Den har vi fyra på Hedda Tömmer. Ja. Den här skriken i sista nu. Klockan 19.08. Mjölby är ett slaget lag. Solkretaren lyfter i toppen. Mm.